Vad är anledningen till nattvandring? Det har ju under en period av och till blossat upp med en del oroligheter i områdena här. Ja. När unga människor har i mer eller mindre organiserad form kastat stenar, anläggt bränder och såna grejer. Ett uttryck för frustration, ett uttryck för saker och ting som inte är bra i området. Hej, hej, tjena grabbar! Hej, Natalia. Har ni gått in? Det är kallt ute. Hej, Natalia. Natalia är en tjej som är volontär och följer Värdandi nu då. Just det. Och vad vi håller på med så. Bra, jag vill gärna se hur ni har det här ute, vad jag ska göra. Vad jag ska jobba med er här. Varifrån kommer du? Turkiet. Turkiet, och du? Algeriet. Algeriet, och du? Irak. Irak, och du? Kazakstan. Kazakstan. Vi ses, grabbar. Trevligt. Ha en bra kväll. Ja, efter den här nattvandringen undrar jag hur den hjälper. Funkar den bra? Ger den bra resultat? Hur upplevs det av ungdomar? Verdandi är ingen kommunal verksamhet utan måste finansieras ideellt med olika bidrag. Alltså 60% av min tid går åt att söka pengar. 40% kan jag ägna till det jag brinner för. Vara ute med barnen och ungdomarna i verksamheten. Och det är därför de 40% som gör att jag orkar. Jag vill inte stressa bort mitt liv bara så där i misär. Ni som inte vet så är det svårt på hårda gatan. Man tror på Gud, men man gör grejer från Satan. Vissa bär på sår en tung jävla smärta. Som Haiwan, det är direkt från hjärtat. Har du själv skrivit det? Själv? Är det så du känner? Så det kommer från ditt hjärta? Det kommer från ditt hjärta?